Vi har ju hållit på i flera år med Stefan till och från, och han har varit aktuell där och det har inte riktigt gått att lösa, men nu är han på plats och jag är otroligt stolt över det. Du har en personlig relation, du har haft med honom länge att göra, berätta. Ja, jag såg han redan som 8-åring faktiskt, men när han var 9 då lyckades jag få han till Brommapojkarna på den tiden där jag var anställd. Så att det laget var ett bra gäng. Börja samla dem här nu. Rasmus Lindqvist bland annat spelade där. Så att, ja, det är kul. Vad säger du om hans kapacitet? Det är en av de mest tekniska spelarna vi har i Allsvenskan skulle jag säga. Han är otroligt fin med bollen, alltid varit sedan han var liten. Så att, bra spelsinne, bra spelförståelse. Vad tillför han den här truppen? Nej, men han går in och konkurrerar direkt med de två forwards som vi har, och det är ju, bara det är ju jättebra.